Axel är på plats, då vill han gärna ta oss med ut på rymdfärd. När det är jag som styr det här rymdskeppet så kan det sluta hur som helst. Jag ska göra ett litet försök, jag ska få lite hjälp senare. Men det är imorgon bitti alltså som en helt ny rymdteknik faktiskt ska testas. Nu skjuts historisk NASA-farkost upp i rymden. Vad handlar då detta om? Ja, det vet det var jag som skulle ha svarat på det. Ska veta. Det är så att man genomförde ett första test för att ändra kurs på en asteroid som är på väg mot jorden. Och planen är då att den här farkosten på något sätt ska knocka den här asteroiden, så gör då att den ändrar bana och inte träffar jorden. Hur många sådana asteroider finns det uppe i rymden, Axel, som kan vara på väg mot jorden potentiellt? Den där frågan var den sjukaste du någonsin har ställt till mig. Jag har någon sorts förhoppning om att jag ska kunna svara. Du får ställa en till Patrik Nordqvist, som tur är, som finns med oss. Han har betydligt bättre koll på det här än vad vi har, rymdfysiker, som ni vet. Så ska mänskligheten räddas från utplåning, Patrik, sa vi här i en rubrik. Hur allvarligt är egentligen det här och den här asteroiden om den skulle träffa jorden? Ja, nu var det där. Om den träffar, då är det ju naturligtvis storleken som är det absolut väsentliga. Man brukar säga att ungefär var tionde år så kommer den mer än 10 meter stor. Och då pratar vi ändå explosioner som är Hiroshima-bomber. Som tur var så sker de där då en bit upp i luften och blir ingen radioaktivt sönderfall och oftast inte vid städer, så att det blir inte samma effekter. Men om man lägger samman alla faror från rymden så säger man att det är lika stor risk för en nyfödd person idag att dö av något infallande objekt från rymden som att den kommer att dö i en flygolycka. Och då får man en ganska bra perspektiv. Det är inte speciellt stor risk att man dör en flygolycka under livet, men det är inte heller helt utan risk, va? Och när det kommer från rymden, då pratar vi om mycket färre saker, men det kan ju bli mycket större. Så att totala risken som en flygolycka, men om det sker, då pratar vi, kan det bli miljontals människor i allra, allra värsta fall. Men då är det ju jättebra att man skickar upp den här och försöker ändra banan på den. Men man bara tänker så här, har man koll på alla? Kan det vara någon man missar som dundrar in på jordens yta? Jag har många frågor kvar, vänta lite, håll i hatten. Vad händer om den, om det liksom, har det hänt förut? Det måste ju ha funnits såna här i rymden förut. Vad gjorde man med dem? Ja, de som kom förut, de kunde man inte göra någonting. Och det finns ju ett väldigt berömt fall. 1908, då kom det ju ner någonting som var mer än 1000 Hiroshima-bomber. Som tur var så slog det ner mitt i Sibirien. Och skulle det ha slagit ner i en storstad så hade det ju blivit enorma katastrofer. Så att till exempel om vi tar riktigt, riktigt stora saker så är det ju det här med dinosaurierna som utrotades. Då pratar vi om kanske en mil stora föremål. Men även om vi är på tusentals meter så är det ju otroliga saker. Alltså, man har bra koll. Ju större saker, ju bättre koll. Men det kan komma långväga kometer och sånt där som man kan bara få något år i förväg. Och då får man vara väldigt snabb ut och knuffa. För det är viktigt att man knuffar långt bort. För att om den kommer tillräckligt nära, då räcker inte knuffkraften till. Om du knuffar när den kanske är lika långt bort som solen, då kan du bara knuffa en liten, liten knuff. För då tar det flera, flera månader och då räcker den där knuffen för att den ska missa. Så det viktigaste är att se dem i god tid och knuffa dem. Och jag tror inte man ska vara så orolig, men vi kanske kan halvera risken så att det bara är hälften så farligt som flyg eller någonting med det här. Så jag tycker det är klart värt att satsa på och jag tror på det här. Härligt, vi får följa upp det här testet då. Framåt med dig, Patrik. Stort tack för att du var med och berättade om det här rymdtestet i morgon bitti alltså. Som sagt.